och välkommen till Ljungby kommun. Kommunen där sagor skrivs. Hos oss finns meningsfulla jobb och du får mer tid att leva. Hej! Hej! Som kommun styrs vi av en politiskt antagen vision. Magnus, du kan väl berätta lite mer om den? Ja, i Ljungby kommun formar vi framtiden tillsammans. 35 000 invånare 2035, det är vår vision. Det innebär att det gäller hela kommunen. Vi gör det tillsammans. Vi behöver bli fler för att faktiskt kunna utveckla det vi vill. Det är vår vision. Tack Magnus. Tack själv. Idag är vi 28 000 invånare och vi vill alltså bli 35 000. Hur ska vi ta oss dit? Genom att leverera god service, genom att möjliggöra levande handel och rik fritid. Detta gör vi tillsammans med våra 3200 företag, Campus Ljungby, Region Kronoberg och inte minst alla som jobbar hos oss i Ljungby kommun. För så är det ju. Inga av våra verksamheter hade fungerat utan alla som jobbar här. Och blir du en av oss så kommer du säkert stöta på Jenny. Hej Jenny, vem är du? Hej, Jenny Widal heter jag och jobbar som kommundirektör. Och tillsammans med alla fantastiska medarbetare vill vi utveckla verksamheterna i Ljungby. Vad betyder det? Det betyder att vi vill leverera högkvalitativ service till våra kommuninvånare och företag varje dag. Och min övertygelse är att det är medarbetarna som är närmast kommuninvånarna som gör den stora skillnaden, och det är där de bästa idéerna finns ute i verksamheten. Det är tillsammans vi lyckas. Tack Jenny. Tack. Hos oss finns det egentligen oändliga möjligheter att hitta det perfekta jobbet. Det finns någonting inom alla branscher. För att ett samhälle ska fungera behövs många typer av kompetenser. Visste du att i Ljungby kommun finns det nästan 30 000 gränsmarkeringar som visar olika gränser mellan tomter och fastigheter? Det där med vardagsliv betyder att det ska finnas fungerande infrastruktur och omsorg för de som behöver stöd i något skede av livet. Hos oss finns alla typer av jobb och jag får chansen att göra nytta för andra varje dag. Vi vill att du som chef och medarbetare ska ha möjlighet att växa i din roll. Delaktighet och samarbete är ledord för att vi tillsammans ska kunna leverera den bästa servicen för alla som vistas i vår kommun. Vi finns för människor i alla delar av livet.